Uppgift nummer 11 beräknas skivans diagonal D, så vi kan kalla den också för D. Okej. Så D är lika med upphöjt till 2 är lika med 36 upphöjt till 2 adderar med 72 upphöjt till 2. Den som jag har använt med är Pythagoras sats. Pythagoras sats säger hypotenusan i kvadrat är lika med de två kateterna i kvadrat och deras summa. Okej. Då har vi D. Om vi tar roten ur direkt nu till båda led så kan vi kanske D är lika med roten ur. Om ni vill att jag ska räkna den 36 i kvadrat så skriver jag den 36 i kvadrat är lika med. Och sen 72 i kvadrat är lika med. Så får ni den här då. 36 i kvadrat är 1296. Adderar med 72 i kvadrat är 5184. Så tar jag, adderar jag den. 1296 adderar med 5184. Så får jag 6480. Roten ur där. Och då har vi roten ur av den. Så har vi 80,5 centimeter, cirka. Så är det exakt centimeter där eller ungefär 8 centimeter. 80,5 centimeter, förlåt.